Välkommen till programmet Bibelfrågan från Radio Adventkyrkan. Jag heter Jan Johansson och arbetar här i kyrkan som pastor och med mig har jag Anna maj Sandström som är tekniker. Och eh, Vi ska försöka att svara på dagens bibelfrågor så gott som möjligt. Och En fråga som kommit in lyder så här. Det är påsk igen och det är en av den kristna trons stora helger. Men hur är det egentligen? Har Jesus verkligen uppstått från de döda som är det stora med påsken? Och om han har gjort det, varför visar han sig då inte? Ja, det är intressanta frågor bägge två. Har Jesus verkligen uppstått från de döda? Ja, vi har Bibeln som en källa till hans uppståndelse. Alla de fyra evangelisterna, Matteus, Markus, Lukas och Johannes beskriver utförligt att Jesus uppstod från döden på tredje dagen, alltså på söndagen, eller påsksöndagen som man brukar kalla den för. Vilket för den delen råkar vara idag, fast cirka 1980 år senare. Ja, det står att Jesus visade sig för de tolv efter sin uppståndelse Först för Maria från Magdala och sedan så visade han sig även för mer än 500 ögonvittnen enligt Paulus som skriver detta i första Korintierbrevet kapitel 15, vers 6. Ja, ett annat så kallat bevis, om vi ska kalla det för det, för att Jesus uppstod det var att alla apostlar förutom Johannes sägs ha lidit martyrdöden för sin tro på Jesus. Och om något är osannolikt så är det att gå i döden för någonting som skulle vara falskt. Men apostlarna dog alltså för sin tro på Jesus. De älskade inte sitt liv mer än att de kunde gå i döden. Precis som det står i Uppenbarelseboken kapitel 12, vers 11. Ja, Paulus säger också att om vårt hopp till Kristus endast gäller detta livet, då är vi Alltså de kristna, de mest ömkansvärda bland människor. Men så tillägger han väldigt distinkt Men nu har Kristus uppstått från de döda. Som det också står i första Korintierbrevet kapitel 15. Nu i vers 19 och 20 alltså. Så Paulus han poängterar detta som fakta och en obestridlig sanning. Han var själv en av dem som fick möta Jesus när han var på väg till Damaskus för att förfölja och fängsla de kristna. Då fick han höra en röst från himlen som sade Sal, Sal, varför förföljer du mig? Jag är Jesus, den som du förföljer. Så står det alltså i Apostlagärningarna kapitel 9 och vers 4 och 5. En annan sak som talar starkt för att Jesus uppstod, det var den tomma graven. Vakter hade ställts ut vid graven just för det syftet att motverka så att inte något falskt rykte skulle sprida sig om hans uppståndelse. Då Jesus ju själv sagt att han skulle komma att uppstå på tredje dagen. Men inga vakter i världen kunde hindra att Jesus uppstod. En ängel från himlen kom och rullade bort stenen från graven och vakterna skakade av skräck för honom, står och blev likande som döda. Detta är enligt Matteus evangelium kapitel 28 vers 4. Kvinnorna som följt Jesus från Galileen kom även de till graven med välluktande kryddor som de gjort i ordning. Men de möttes även dessa av änglar som frågade dem varför söker ni den levande här bland de döda? Han är inte här, han har uppstått. Kom ihåg vad han sa till er medan han ännu var i Galileen, att Människosonen måste överlämnas i syndiga människors händer och korsfästas och uppstå på den tredje dagen. Då kom de ihåg hans ord, och när de hade återvänt från graven berättade de allt sammans för de elva och alla de andra som Lukas kapitel 24, vers 4 till 9 talar om. Nu har det gått en väldigt lång tid sedan Jesus uppstod från graven. En fråga som uppstår i detta sammanhang nu när vi ändå talar om uppståndelse det är kan man då vara säker på att han fortfarande lever? och att han inte har dött igen? i Uppenbarelseboken står det att var inte rädd jag är den förste och den siste och den som lever. Jag var död och se, jag lever i evigheters evighet och jag har nycklarna till döden och dödsriket. Så säger alltså Jesus i Uppenbarelseboken kapitel 1, vers 17-18. och 18. Ja, Bibeln försäkrar oss alltså att Jesus lever, ja att han lever för evigt. Och sist och slutligen så är det ju också en trosfråga. Man behöver tro för att kunna ta detta till sig. Och tron är en gåva från Gud. Han ger den till vem helst han vill. Och när människor söker honom då kan man vara förvissad om att finna det man söker. För det är ett av Guds löften som det står i Matteus kapitel 7 vers 7. Och sen är det också så att Gud söker var och en av oss på olika sätt. Ja, på just det sätt var och en av oss skulle kunna uppfatta att han söker oss på. Men sen är det ju även upp till oss att öppna vårt hjärtas dörr för att släppa in honom också. För Jesus tvingar sig aldrig på någon. Men han önskar att ha gemenskap med oss, var och en. Ja, den andra frågan då som jag nämnde inledningsvis. Om det nu verkligen är så att Jesus lever, varför visar han sig då inte? Vad är det för vits med att ha uppstått från döden men sen inte visa sig för mer än apostlarna och det är endast under 40 dagar innan han sen steg upp till himlen och helt ur deras åsyn? Ja, det är en stor poäng i den frågan. Varför visar inte Jesus sig? Saken är den att han har lovat att han ska komma tillbaka till denna jord. Det har han gjort genomsnittligen i var 25 vers i Nya Testamentet faktiskt. Bland annat i Johannes evangeliums fjortonde kapitel så står det så här i inledningen. Känn ingen oro. Tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle gärna säga att jag går bort för att bereda plats för er. Och om jag nu går bort och bereder plats för er så ska jag komma tillbaks och hämta er till mig för att också ni skall vara där jag är. Som det står i de tre första verserna, alltså, Johannes 14. Ett av de andra löftena finner vi i inledningen till Apostlagärningarna. När lärjungarna står och tittar efter Jesus när han stiger upp i skyn och molnen tar honom ur deras åsyn. Då framträder två änglar för dem och säger Galileer, varför står ni och ser mot himlen? Denne Jesus som har blivit upptagen från er till himlen ska komma tillbaka just så som ni har sett honom fara upp till himlen. Ja, detta är alltså endast två av alla de löften som finns om hans återkomst i Nya Testamentet. Men nu har det ju gått cirka 1980 år sedan han uppstod och steg upp till himlen. Borde han inte ha kommit tillbaks vid det här laget då? kan man fråga sig. Ja, det är väl också en befogad fråga i detta sammanhang. Det kan tyckas ur mänskligt perspektiv att det är en jättelång tid. För vi lever ju inte för evigt som Gud gör. Flera generationer har kommit och gått sedan apostlarnas tid och sedan bevittnandet av Jesus himmelsfärd. Jag ska läsa ett stycke där även Paulus talar om Jesus återkomst eller ankomst och vad som måste ske innan dess. Och då ska jag läsa från Andra Thessalonikerbrevet och kapitel 2 där det står så här. När det gäller vår Herre Jesu Kristi ankomst då vi ska samlas hos honom ber vi er bröder att inte strax tappa fattningen och bli uppskrämda om man hänvisar till anden eller till något som vi skulle ha sagt eller skrivit och säger att Herrens dag är här. Låt inte lura er på något vis. Ty först måste avfallet ske och laglöshetens människa uppenbaras, undergångens son. Motståndaren, han som förhäver sig över allt som kallas Gud och heligt och sätter sig i Guds tempel och utger sig för att vara Gud. Minns ni inte att jag sa detta redan när jag var hos er? Och ni vet vad det är som nu hindrar honom så att han inte kan träda fram förrän hans stund inne. Ty laglösheten är redan verksam som en hemlighet. Det som återstår är att han som ännu hindrar röjs ur vägen. Då ska den laglösa uppenbaras. Han som Herren Jesus ska dräpa med andedräkten ur sin mun och förinta med glansen vid sin ankomst, står det. Ja det talas här alltså om den laglöses ankomst. Men vad detta handlar om ska vi inte gå in på nu. Det kan bli en senare fråga men vi ska inte ta det nu. Dock säger Paulus att de inte strax ska tappa fattningen utan vara uthålliga i väntan på Jesus ankomst. Först måste alltså avfallet ske säger han. Även profeten Daniel talar om en avlägsen framtid och hans profetia om att helgedomen ska komma till sin rätt som det står om i Daniel 8.14 så ska det alltså få gå 2300 aftnar och morgnar. Vilket är detsamma som 2300 bokstavliga år. Och detta med en utgångspunkt från den tiden strax efter att profetian uttalades. Då skulle vi alltså komma fram till 1800-talet. Även detta är ju en lång tid efter Jesus himmelsfärd. Så det finns alltså tidsangivelser i bibeln som visar på att Jesus återkomst inte skulle ske kort efter det att han steg upp till himlen utan snarare i en avlägsen framtid från den tidens sett. Och även Jesus själv talar om vad som måste ske innan han kommer tillbaks. Och tre evangelier, Matteus 24 kapitel, Markus 13 och Lukas 21 beskriver detta väldigt väl och hur tiderna skulle komma att vara och se ut strax innan han kommer tillbaka. Och när man läser dessa beskrivningar så får man ofta känslan att ja men det är just så det har blivit i denna tid som vi lever i. Så enligt bibeln så behöver Jesus återkomst inte alls vara långt borta längre som den kanske var på apostlarnas tid. Gud har uppfyllt många av sina löften och vi kan vara förvissade om att han också kommer att uppfylla detta stora löfte om att Jesus ska komma tillbaka till denna jord. Men då inte som ett litet barn i en krubba utan som herrarnas herre och konungarnas konung. Som universums härskare helt enkelt. Låt oss ta med dessa tankar in i påskfirandet nu när vi firar att Jesus faktiskt är uppstånden. Så nu hinner vi inte med mer idag utan vi fortsätter om en vecka igen och glöm inte att ringa in till oss och ställa dina frågor. Då ringer du i så fall telefonnummer 031-711 11 99. Eller så kan du också skriva till oss på adressen radio adventkyrkan, norra allégatan 6 413 01 Göteborg. Eller maila på radioadventkyrkan1ord helia.com. Så välkommen att ställa dina frågor till oss. Och du har alltså lyssnat till radioprogrammet Bibelfrågan ur Radio Adventskyrkan. Och jag som har talat heter Jan Johansson och med oss är också Anne-Maj Sandström som tekniker.